Hej på er och välkomna till en Black Friday haul. Jag handlade lite grann på Black Friday och jag frågade er på Instagram om ni ville se vad jag handlade, och det ville ni. Men en disclaimer, det är att ett paket har inte kommit. Jag beställde på Dolls Kill några plagg, men de har inte kommit och jag vet inte riktigt vad som har hänt där. Så jag tänker att vi tar och sätter igång med de grejerna som faktiskt kom fram, så att säga. Vi kan börja med att det här är verkligen en sån bra grej att införskaffa sig under Black Friday. Och det är en ny locktång eller plattång. Sen jag investerade en lite bättre plattång för några år sedan, så har jag aldrig kunnat gå tillbaka. Nej men alltså, det är så värt att köpa en som kostar lite mer, för att oj vilken skillnad det gör. Så att den plattången har jag varit så nöjd med. Den köpte jag på, eller den är från GOD. Och jag har velat köpa även en locktång därifrån. Så jag passade äntligen på nu under Black Friday att köpa en. Och det är ju då den här GHD Curve. Vad heter det? Soft Curl. Long Lasting Volumous Curls. Den här. Jag fick ju den för typ, alltså några hundringar billigare. Så att det var ju hur bra som helst. Och det är den som jag har lockat håret med idag. Och alltså wow, vad den är bra. Alltså jag älskar den. Så att jag är skitnöjd med den. Och den kommer ju liksom hålla i många år. Så att det här är verkligen skitbra. Som sagt, på Black Friday eller typ mellandagsrean. Jag hittade den här på Lyko. Man kan även önska sig en i julklapp. Så det är kanoners. Så den är jag otroligt, otroligt, otroligt nöjd med. Alltså äntligen har jag en bra locktång. Vi rullar vidare. På Calzedonia så klickade jag hem några tights. De hade något typ så här köp bla bla, få någon billigare eller gratis eller något sånt där typ. Så att jag köpte ett par lila. Sen köpte jag de här som är i kashmir, supermjuka, såna här vita med detaljer som jag har velat ha nu till jul. Det är väldigt så här vintrigt liksom och mysigt. Sen så har jag även köpt, nu ska vi se. Jag har köpt ett par vanliga så här beige och så här svart see-through. Nej, vänta, är det brons? Det är två brons. Nu fattar jag ingenting. Jaha. De är ju olika. Den här är 20 och den här är 40. Det är hur genomskinligt det blir. Ah, ja. Tights. Sen ska vi se, givetvis så klickar jag ju hem till min häst Memphis. Jag har velat köpa ett par benskydd för att han har inte riktigt haft några som är liksom, ja, som jag vill ha, eller de har varit slitna och ja, jag vill köpa ett par rejäla, och jag har velat köpa mer, alltså damasker som är mer att de omfamnar hela benet. Och jag har ju länge kikat då på Back on Track, som har ett par asnice, de har ju verkligen så bra kvalitet och allting. Men de kostar ju, utan Black Friday hade de kostat typ 1,6 för ett par fram- och bakskydd. Men nu fick jag dem för typ 400-500 kronor billigare, så att det var ju wow, kanoners. Och det är då dessa. Opal Exercise Boot. De ser ju då ut så här. De är bruna och svarta. Så att de här ser jag skitmycket fram emot att använda. De är liksom inte lika bulkiga heller som andra typer av skydd. Ja, skyddar jättebra runt. Så att jag ser jättemycket fram emot att börja använda de här nu. De har ju legat här ett tag. Sen på någon sån här tights store. Det var en annons som kom upp på, jag vet inte om det var typ TikTok, med tights under Black Friday, och jag tränar ju på gym en hel del, och tights behöver man ju alltid. Så att jag köpte mig ett par såna här ljusblå, och jag är rätt säker på att det var, ja men köp två, betala för en eller något sånt här. Och få även det paret som man betalar för ännu billigare. Så att det var alltså kanoners. De här, och sen de här lila. Mm. Asnice. Så att de här ser jag fram emot att börja använda. Jag hoppas att de
är bra. Vi rullar vidare. Jag klickade hem ett nytt lashlift kit som var på nedsatt pris. Jag använder det här från Iconsign och ja, det är jättebra. Så att det använder jag för lashlift och browlift. Jag har gjort det nu exempelvis så att, på fransarna. Så den här är jättebra. Men jag märkte att med den som jag redan hade, det var att den började liksom, jag tror att den gick ut eller någonting, så att den funkade inte längre. Så jag fick verkligen en chock när jag använde den här nya. Och jag bara, wow, vad bra det blev. Så att den är också kanon nöjd med. Nu ska vi gå vidare. Vi har här, jag köpte från Makeup Mecca, som är ett väldigt, väldigt affordable sminkmärke. Och de hade, alltså, de var ju redan svinbilliga från start liksom. Och sen så hade de ännu mer rabatter och sådär. Så att jag hade handlat för typ 300 kronor. Men i och med att det var Black Friday så behövde jag bara betala 120 kronor. När det egentligen skulle kostat över 300. Så att det var verkligen skittrevligt. Och jag gillar verkligen deras produkter. Har velat prova flera. Jag har fått av dem i utskick tidigare. Så att jag hade några grejer som jag gärna ville prova av dem. Så att först har vi det här Mineral Powder Foundation. Jag håller på att testa ut lite olika puder just nu, sådana löspuder för att typ baka och så. Och det här är ju en powder foundation, men jag ville prova den. Sen så har vi Always Right Brightening Hydrating Creamy Flawless Concealer. Letar alltid efter concealers. Jag tycker sånt är svårt, jag vill ha något som täcker bra. Och så, köpte även den här concealern som är en color correcting concealer. Och den här är då i deras peach färg. Och den ska man ju då lägga först under ögonen. Och sen så lägger man en vanlig concealer över. För att det här ska liksom cancella ut mörka ringar i tanken. Hoppas att den är bra, helt enkelt. Sen, det är nog som är det sista från Makeup Mecca. Det är den här som är Soft Focus Under Eye Powder. Så att den här är egentligen till för under ögonen. Se om den vill fokusera. Den här, köpte den i Soft Banana. Så att den är spännande. Och sen så fick jag en mask med gratis. Så det var ju trevligt. Sen, okej, vi går vidare till Memphis igen, min häst. På Svensk Ridsport så hade jag dels ett presentkort. Sen hade jag också, eller sen var det också så att de hade, just den dagen jag beställde, så var det ett x antal procent rabatt på bruna grejer. Så att då fick jag ju bruna grejer ännu billigare. Först då så köpte jag det här schabraket. Från Cavalier Toscana, det är grått, har inget grått sedan innan, med svart kant och svart logga. Alltså jag tycker att det här är så otroligt stilrent och snyggt. Och jag har ju även ridbyxorna från Cavalier Toscana i grått som jag köpte begagnat på hästnet. Så att det här kommer bli så snyggt tillsammans. Och sen då brunt som var på rea eller rabatt eller Black Friday grej som var erbjudande. Då köpte jag det här chokladbruna schabraket från Equestrian Stockholm. De här schabraken är ju så otroligt snygga. Bärskant och passbal. Skitsnyggt. Så att jag har ju liksom nu byggt upp en liksom schabrak garderob. Jag har ett bärs, jag har ett brunt, marinblått. Helt svart, grått, alltså så här, det är de färgerna som jag använder. Så att de här kommer ju bli kanoners, helt enkelt. Och jag ser fram emot att använda dem. Sista grejen då, eller sista beställningen, det var från Kaja. För att de hade 20% rabatt på massa produkter. Så att givetvis klickade jag hem lite som jag har velat prova men inte har gjort det. Så att det kan vara typ såhär en annan färg eller bara en produkt som jag inte har testat därifrån. Och då kunde jag passa på. Nej men alltså nu har mina katter fått flipp. Men vi sätter igång. Jag köpte deras Beauty Blender.
För att jag har tappat bort min, och jag, vad jag minns så älskade jag den här. Så att jag köpte om den. Men tills nu liksom har jag använt Real Techniques, som också är bra. Sen köpte jag deras bronzer. Jag har redan den här bronzern, men i en annan färg. Och jag ville prova en annan färg. Så att det här var Monaco. Som ser ut så här. Alltså jag gillar verkligen deras sån här formula. Jag har då bronzersen innan och rouge. Och jag tycker att de är jättefina verkligen. Så det är verkligen en av mina absoluta favoriter från Kaja. För man får verkligen ett sånt glow. Jag har inte provat den formulan i highlighter. Så att då klickade jag hem den här som är i Portofino. Och eftersom att jag älskar rougen och bronzen i den här formulan, så tror jag att jag kommer älska det här. Och den ser då ut så här. Alltså så fin färg verkligen. Det här är liksom min go-to highlight. Och jag kunde givetvis inte låta bli att klicka hem rouge. Jag har två stycken rouge av dem sedan innan. Men nu klickar jag hem Raspberry Passion, som jag inte har. Åh, vad fin. Den här påminner om, det är typ samma färg som i min Hourglass palett. Face palett. Wow, jättefin färg. Jag älskar sån här färger. Så skittaggad av att prova de färgerna. Sen klickade jag hem två stycken läpppennor. För att jag har inte provat riktigt deras läpppennor. Förutom de nu som jag fick i den kalendern jag köpte. Men jag ville köpa två färger som är väldigt populära. Så jag köpte Laguna och Sonoran. Så att de här ska ju bli superspännande att prova. Och jag tycker att läpppennorna är väldigt bra, de jag fick i kalendern. Det är bra färger på dem. Yes, så att det här blir ju kanoners med de här. Och sen till sist då, så köpte jag deras brow gel i taupe. Jag har haft den här, men den tog slut. Och vad jag minns så gillade den väldigt mycket. Så att ja, jag klickade hem den helt enkelt. Och där har vi den. Eller nej, jag har inte provat gelet, eller det här brow gelet tror jag, utan det är eller ögonpennan menar jag. Brynpennan, hallå. Ja, så att eller jag kanske har haft den innan. Jag vet inte, jag vet i alla fall att jag har haft ögonbrynspennan. Ja. Whatever. Och det, mina kära vänner, är det som jag handlade under Black Friday. Sen passade jag även på att handla julklappar och sånt under Black Friday. Vilket är en jättebra idé att göra, för man kan verkligen finna jättebra grejer. Så att jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här haul-videon. Och ja, ni får helt enkelt ha... Hjälp, där flög någonting. Massa ludd från katterna. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!